avslutat? Svaret är ja. Då så övergår vi istället att debattera kulturutskottets betänkande nummer 11. Och vi ger ordet först till Victoria Wernick, Moderaterna. Varsågod. Viktor. Herr ålderspresident, Sverige och världen befinner sig i en aldrig tidigare skådad situation. En ny typ av kris där vi för att hålla ihop måste hållas isär. Coronavirusets framfart har ställt livet på ända för så många människor. Många håller sig isolerade i karantän. Många blir sjuka. Allt för många blir rejält sjuka och flera tusen bara i Sverige har förfärande nog fått sätta livet till. Denna osynliga fiende som rör sig mitt ibland oss är både skrämmande och avskyvärd. Många gör storartade insatser för att lindra smärtan och rädda liv. Inte minst vår beundransvärda sjukvårds- och omsorgspersonal. De riskerar sitt eget liv och hälsa för att vårda och rädda andras. Den respekt dessa människor förtjänar går knappt att beskriva med ord. Herr ålderspresident, vi vet att vi kommer att besegra coronaviruset. Även om allt just nu känns långt ifrån normalt kommer det normala att återkomma. Vi kommer att kunna umgås med vänner och krama om familj igen. Gymnasieelever och studenter kommer kunna gå till lektioner och föreläsningar igen. Kontorskollegor kommer att kunna återse varandra på riktigt igen och inte bara via de många strulande videokonferenserna. Att det normala återkommer, det vet vi. Men hur återgången till det normala kommer att se ut, det är det som står på spel just i detta nu. Tyvärr har den rödgröna regeringen vare sig varit tillräckligt skicklig eller snabb i sitt arbete för att motverka de skadliga effekter som krisen för med sig. Ointresset och saktfärdigheten är beklämmande. Herr ålderspresident, det är nu politiken, staten, måste agera för att rädda så många jobb och företag som bara är möjligt. Det är nu, inte sen, som vi kan se till att återgången till det normala blir så lindrig som möjligt. Företagare, som exempelvis våra många kulturskapare, ropar desperat på hjälp för att kunna övervintra och överleva denna kris. I ett av världens mest högbeskattade länder, som ju Sverige faktiskt är, hade man kunnat förvänta sig att vårt gemensamma försäkringsbolag staten skulle leverera. Svaren vårt lands företagare och entreprenörer får från regeringen duger inte. Apropå att vi i denna debatt behandlar kulturutskottets motionsbetänkande om film och public service, kan jag ju tyvärr konstatera att exempelvis många av Sveriges biografer håller på att gå under av den kris vi nu är inne i. Människor håller sig hemma. Sammankomster om fler än 50 personer är förbjudna. Biobesöken har i princip upphört. Från att ha varit en relativt välmående marknad finns det inte längre någon marknad alls. I det läget räcker inte med vissa permitteringsmöjligheter för personal eller att man får låna tillbaka sina egna skatteinbetalningar. De fasta lokalkostnaderna, bland andra, försvinner inte för att publiken gör det. Vill vi ha kvar biograferna, inte minst i våra mindre städer och orter, måste det ekonomiska stödet ökas ordentligt. Herr ålderspresident, biografkrisen är bara ett exempel på de kulturnoder som riskerar att helt slås undan på grund av coronaviruset. Landets kulturskapare och kulturfrämjare är i många fall entreprenörer och företagare och de drabbas, som så många andra, av denna kris mycket hårt. Vi moderater har därför föreslagit att staten måste agera mer kraftfullt för att överbrygga krisen för alla dessa annars så välordnade små och stora företag. Ett krispaket på 100 miljarder kronor i månaden i åtminstone 2 månader behövs. Våra goda finanser finns till för att användas i krissituationer. Låt oss nu använda styrkan i ekonomin för att rädda det som räddas kan. Alternativet är sämre och i förlängningen mycket dyrare för Sveriges skattebetalare.
Herr ålderspresident, när man i dessa tider ändå förmår lyfta blicken från den dagsaktuella rapporteringen om krisen så kan man trots allt se att det finns ett antal åtgärder som längre fram måste till både vad gäller filmpolitiken och svensk public service. Bland annat förstår man att den illegala spridningen av film på lång sikt är ett stort hot mot filmen som konstart. Trots att streamingtjänster och annat ger oss smidiga och legala alternativ för att se på film och serier så fortsätter den illegala spridningen att urholka branschens finansiering. Om människor slutar att betala för att se film undergräver detta branschens möjlighet att leva och utvecklas som fri konstart. Sverige behöver en sammanhängande och väl genomarbetad politik för att komma till rätta med detta växande problem. Vi vill därför att regeringen tillsätter en utredning med uppdrag att utarbeta en sammanhängande och långsiktig strategi. Och därför yrkar jag bifall till vår moderata reservation nummer 2 som föreslår just detta. Herr ålderspresident, Moderaternas principiella utgångspunkt är att värna en högkvalitativ public service. Vi anser dock att en framtida reformering bör gå i riktning mot en smalare och vassare public service. Det menar vi är en nödvändighet för att möta en modern mediemarknad i framtiden. Vi kommer att återkomma med skarpa förslag för ett public service som måste vara kvalitativt komplement till det övriga medieutbudet, inte en konkurrent. Herr ålderspresident, trots dessa dystra dagar finns det ändå hopp om återgång till det normala. Det finns hopp om en bättre framtid, men politiken kan inte vara en passiv åskådare och bara hoppas på det bästa. Mer måste göras nu, snarast, för att rädda svenska jobb och företag, bland annat i våra viktiga och så uppskattade kulturnäringar. Och i dessa tider känns det rätt, även för mig, att påminna om det Churchill så klokt sa till alla de som kritiserade att han mitt under brinnande världskrig ville värna just kulturen. Vad skulle vi annars ha att strida för? Tack för ordet. Tack så mycket för det. Då lämnar vi ordet till Angelica Bengtsson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr ålderspresident, jag ska börja med att yrka bifall på reservation 3. Coronavirusets framfart och de konsekvenser som många av de nödvändiga motåtgärderna mot viruset har fått för kultursektorn är många och allvarliga. Ett område som har drabbats hårt är filmnäringen. Det må vara så att många i högre grad under karantäntid sitter hemma och ser på film och serier via Netflix, HBO och andra streamingtjänster. Men filmtittandet på biograferna, det har däremot drabbats på ett särskilt förödande sätt. Media som bland annat SVT har rapporterat om att antalet biobesök har minskat med nästan 100% under utvalda veckor under coronakrisen. I jämförelse med motsvarande veckor 2019. Det är givetvis en följd av den största kedjan, Filmstaden, har stängt igen tillfälligt. Det som nu står på spel är inte bara enskilda biografers överlevnad utan biografkulturen som sådan i Sverige. Det hårda läget för biograferna drabbar i sin tur också andra delar av filmbranschen, såsom de aktörer som får intäkter genom att deras filmer visas på biografer som visningsfönster. Att Sverige sedan förra mandatperiodens filmproposition har en biomoms som fyrdubblats från 6-25%, är inte minst mot bakgrund av det hårda läget nu, högst olyckligt. Vi visste redan innan coronaviruset slog till att just denna momshöjning som Sverigedemokraterna motsatte sig när det begav sig har satt ökad press på en rad biografer runt om i landet. Redan innan coronaviruset slog till med full kraft mot Sverige kunde vi även läsa om katastrofsiffror för svensk film på landets biografer. Besöken till svenska filmer på biograferna minskade med 31% från 2018 till 2019, medan biobesöken totalt sett mellan samma år minskade med 3%. Trenden är negativ även över längre tid, då andelen besök till svenska filmer från 2014 till 2019 har halverats.
Ingen svensk film hamnade förra året på 10 i topp av de som fick flest besökare att ta sig till biograferna. Skälen till att svensk film gick så dåligt på biograferna förra året är givetvis flera. Ett av problemen som Sverigedemokraterna har varit tydliga med att påpeka gällande varför det gått så dåligt för svenska filmer är biograferna. På biograferna är att svensk filmpolitik, inte minst sedan helförstatligandet, allt mer präglas av vänsterinriktad identitetspolitik. Även Sveriges biografägarförbund har kritiserat och framhållit mångfaldsfokuset hos Svenska Filminstitutet, SFI, som en del av problemet. Det är inte rimligt att en persons kön eller härkomst får det orimligt stora fokus som det har idag hos SFI när det görs bedömningar om vilka filmprojekt som ska ges stöd. Det gör bland annat att kompetens och en films möjlighet att nå kommersiella framgångar får stryka på foten. Herr ålderspresident, kort sagt, Filmsverige, där biografkulturen är en viktig del, hade flera allvarliga problem att tackla redan innan coronaviruset dök upp och slog till så hårt som det gjorde. Vi måste nu se till att rädda Filmsverige och svensk biografkultur undan den dödsstöt som det annars riskerar att bli. Det ekonomiska stödpaketet till kulturlivet som regeringen har presenterat har kultur- och demokratiminister Amanda Lind hävdat kan gå bland annat till biograferna. Regeringen har vidare påpekat att Svenska Filminstitutet snabbt har agerat och både förstärkt och tidigare lagt utbetalningar av viktiga stöd som skapat mer flexibilitet, åtgärdsbetalningsregler och uppskjutna projekt. Det är bra så, men sannolikt måste mer göras. Sverigedemokraterna är som politisk kraft villig att ta strid för svensk film och svensk biografkulturs överlevnad. Det tänker vi arbeta för, även om JÖK-partierna inte förankrar förslagen kring filmbranschen med oss i oppositionen, trots den så kallade borgfreden man talar om. Herr ålderspresident, public service fyller en viktig funktion. Inte minst när det gäller att spela svenska filmer och serier. Men kanske framförallt att nå ut med samhällsviktig information. Speciellt i tider som idag. Man har ett särskilt viktigt uppdrag att säkerställa att betydelsefull information når hela befolkningen vid krissituationer. Det är därför också viktigt att public service får de adekvata resurser de behöver för att kunna utföra det uppdrag som ålagts dem. Utifrån partiets socialkonservativa och nationalistiska utgångspunkt är det av yttersta vikt att det finns en medial aktör som skapar kvalitetsinnehåll på svenska språket, har till uppdrag att spegla hela vårt land och vara tillgänglig för samtliga medborgare oavsett enskilda medborgares fysiska förutsättningar. Många upplever att public servicebolagen de senaste åren brustit i sitt uppdrag om saklig informationsförmedling och opartiskt innehåll. Vi tror att en del av landets nuvarande utmaningar hade kunnat lindras eller undvikas om medborgarna fått full insikt och förståelse i vad vissa politiska förslag skulle komma att få för konsekvenser. Det talas om en åsiktskorridor i hela mediesfären, en åsiktskorridor som public service tyvärr hållit sig inom. Mediesystemet blir starkt av en tredje statsmakt som inte enbart granskar den offentliga makten utan som också granskar och spårar varandra till högre kvalitet och saklighet i sin rapportering och granskning. Public service har en viktig roll i denna sammansättning av media. Därför är det oerhört oroande med bristerna i saklighet och opartiskhet vi kunnat se i public servicebolagens innehåll. En översyn behövs och det är nu. Herr ålderspresident, igår kunde vi läsa om att Riksrevisionen ska påbörja en granskning av granskningsnämnden för TV och radio. Det är bra. Vi har efterfrågat en översyn länge eftersom många inte känner tilltro till det granskningssystem vi har idag. Det får anses som en stor brist när systemet kring granskningsnämnden inte uppfattas som pålitligt, något som Timbro bland annat har rapporterat om.
Där uppfattar allmänheten att granskningsnämndens uppgift är att granska exempelvis saklighet i program som har sänds. Granskningsnämnden menar att det inte är deras uppgift att på egen hand dubbelkolla fakta. Därför ser vi fram emot den skrivelse som ska komma i november i år. Tack. Tack för det. Då går ordet till Per Lodenius, Centerpartiet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag vill inleda med att jag står bakom samtliga Centerpartiets reservationer men väljer här att enbart yrka bifall till reservation 8. Ålderspresident, det sker stora och snabba förändringar inom medieområdet. Och vi ser dessutom också hur kommersiell media har fått mindre annonsintäkter till följd av den kris vi nu befinner oss i. Samtidigt som med den digitala utvecklingen så breddas medievärlden på många sätt. Det finns idag mycket mer information tillgänglig och det är lättare som enskild person att komma till tals genom exempelvis sociala medier och olika kommentarsfält. Samtidigt så har många lokalredaktioner lagts ner och vi ser också flera så kallade vita fläckar runt omkring i Sverige. Områden, ja kommuner, där det inte finns någon lokal journalistisk bevakning på plats. Här behöver vi se till och följa upp så att tillgången till en allsidig oberoende nyhetsbevakning och opinionsbildning i hela landet säkras. Och det är då extra viktigt att bevaka områden som är särskilt utsatta och där nyhetsbevakning saknas eller har lägre frekvens. Och denna fråga är alltid viktig och det är givetvis av största betydelse i en tid som denna. Men det behov som finns av tillgång till såväl nationell media som lokaljournalistik. För att mildra konsekvenserna av den kris vi befinner oss i så har nu också pressstödet höjts. Samtidigt så måste vi komma ihåg att public service också spelar en stor roll för spegling av hela landet. Den behövs sida vid sida med de privata aktörerna för att vi ska ha en mångfald av perspektiv. Vi ser också inte minst nu under denna svåra tid behovet av ett brett utbud hos public servicebolagen med en opartisk och granskande nyhets- och informationsförmedling samtidigt som man också i sina kanaler sprider kultur och skapar underhållning. Vi lever i en tid med ett allt mer differentierat medieutbud och tidningar under ekonomisk press. En förutsättning för att vi ska ha en levande demokrati det är att det finns tillgång till oberoende medier med resurser, möjligheter och kompetens att producera och visa granskande journalistik. Public service ja, de har här en särskild roll i detta medielandskap. En roll som bland annat handlar om att vara en oberoende aktör med stor integritet. Det här ja, det är ju självklart en balansgång och ett uppdrag som hela tiden prövas och utvärderas. Men ett oberoende public service är viktig för vårt lands demokrati. Därför är också systemet med en public service-avgift där vi solidariskt betalar för denna och demokratiska nyttighet viktig att förklara och också då försvara. Genom public service som ett oberoende mediebolags granskningar av makten och samhället så värnas demokratin till nytta för alla som bor här. Den kultur- och underhållning som public servicebolagen producerar och förmedlar ger också den en bild av vårt samhälle, en möjlighet att stärka vårt samhälle. Samtidigt så ger den också möjlighet för olika grupper i vårt samhälle att få ta del av sin egen historia, sin egen kultur och det är också en möjlighet att öka kunskapen och förståelsen. Att public service har ett brett uppdrag är därför en förutsättning för att också fortsättningsvis vara relevant i vårt samhälle och i det snabbt rörliga medielandskapet. Och med nya digitala verktyg så finns samtidigt goda möjligheter att få än mer public service utan några större extra kostnader. Och enligt sändningstillstånden så ska ju public service-medierna präglas av folkbildningsambitioner. Men genom att begränsa användandet av det producerade materialet till sina egna kanaler så begränsas också dessa ambitioner och möjligheter. Så för att få ett ökat utnyttjande av allmänheten och av andra medier av det public service-material som Sveriges Radio, Sveriges Television och Utbildningsradion producerat så behövs en förändring av deras öppenhet och tillgänglighet. Herr ålderspresident, film tillhör en av de mest tillgängliga kulturformerna i Sverige.
Och det vill vi i Centerpartiet också ska fortsätta att vara. Men just nu så befinner sig biograferna och även filmindustrin i stort i en kris. En kris skapad av en pandemi som intagit vårt land och stora delar av världen. Här har nu Centerpartiet tillsammans med regeringen och Liberalerna sett till att biograferna får ett extra stöd genom den miljard som avsatts för kultur och idrott för att möta den nedgång pandemin inneburit. Men det kommer ju självklart inte att täcka hela den förlust som dagens situation innebär. Samtidigt så måste vi se tiden som kommer efter. Hur kan vi både bevara och längre fram också utveckla den svenska filmen och biografkulturen? Momsen på biobesök, ja, den höjdes i januari 2017. Höjningen av momsen, ja, det gjorde det dyrare för besök att gå på bio och då främst på mindre orter och på landsbygden. Samtidigt så fick då redan hårt ansträngda biograferna på dessa orter än svårare att få ekonomin att fungera. Och detta, ja, det var ett resultat av den filmpolitiska proposition som regeringen lade fram till riksdagen för 4 år sedan på våren 2016. När den behandlades av riksdagen så togs ett beslut om 7 tillkännagivanden också. Däribland att regeringen skyndsamt skulle utreda en alternativ finansiering av filmpolitiken med utgångspunkt i att behålla den tidigare lägre mervärdesskatten. Biografer på mindre orter betyder mer för kulturlivet på dessa orter än bara en plats att se film på. Ja, de är faktiskt också en viktig del i en kulturell infrastruktur som sammantaget ger tillgång till ett brett kulturliv i hela landet. Herr ålderspresident, här vill jag också passa på att peka på vikten av att det finns goda förutsättningar att göra svensk film i Sverige. För att få fler filmer att spelas in i Sverige och förbättra möjligheterna för en väl fungerande inhemsk filmbransch så behövs det också någon form av produktionsincitament. Också det, ett uppdrag regeringen fick genom ett tillkännagivande då den filmpolitiska propositionen behandlades i riksdagen våren 2016. Tack! Tack för det. Då lämnar vi ordet till Vasiliki Tsouplaki, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Ja, jag har ju i tidigare debatter här idag pratat en hel del om hur coronapandemin har påverkat civilsamhället i stort, idrotten och hela kulturlivet och de småföretagare som jobbar inom de här sektorerna. Och vid en första anblick skulle man kanske kunna tro att film- och tv-branschen klarar sig bra. Människor stannar hemma i högre grad och har mer tid att titta på film. Men när i princip alla biografer slagit igen eller står tomma så påverkar det filmproduktionen väldigt mycket. Man får se det som en lång kedja från manusförfattare, producenter och inspelningar till distributörer och till bioduken. Och i slutändan så hamnar man i en streamingtjänst eller en tv-kanal. Och blir det stopp på vägen, intäkter som inte kommer in vid rätt tillfälle, så stannar hela det här maskineriet. För ungefär en månad sedan så deltog jag på ett möte med stora delar av filmbranschen som beskrev det allvarliga läget då. Många av de mindre biograferna riskerade konkurs och man berättade hur svårt det skulle bli att få avsättning för alla filmer när biograferna väl öppnas upp igen. Man kan inte ta igen en tappad vår. Filminstitutets redogörelse för hur man snabbt ställt om i bidragsgivningen lugnade en aning då. Men senast i fredags så varnade deras vd Anna Särner för att tillförda resurser inte räcker. Så det här är oroande. I dagens betänkande har Vänsterpartiet en motion som rör de filmer som redan har spelats in, producerats och redan visats. Men som genom digitalisering kan bevaras och tillgängliggöras för en ny publik. Idag görs och visas film nästan uteslutande digitalt. Den analoga filmtekniken är helt på väg ut. Och i Svenska Filminstitutets arkiv finns närmare 9000 filmer. Om kommande generationer ska kunna ta del av vårt filmiska kulturarv från sent 1800-tal till 2000-tal så måste det digitaliseras. Vänsterpartiet anser att det svenska filmiska kulturarvet har lika stort värde som andra kulturarv och det här får inte förfalla. Vi tycker också att det här ska vara tillgängligt för allmänheten. Med den digitalisering som nu kan göras så kan filmerna visas på digitala biografer, på webben, men även DVD om det är någon som har kvar det, och TV.
Det handlar kort sagt om en historisk möjlighet att göra kulturarvet tillgängligt i stor skala. Samtidigt så har vi nu en historisk risk att en del av det här arvet går förlorat om inte chansen tillvaratas. Det finns många problem idag i arbetet med att digitalisera. Det kan handla om tekniska apparaturer som saknas. Det börjar, snart finns inte folk som vet hur de fungerar och reservdelarna saknas. Filminstitutet menar att läget för dem är ljusare än på flera år, men satsningarna måste kvarstå. För när vi ser hur biografernas digitalisering och framväxten av nya visningsformer växer fram så kan vi också se att det handlar om livesändningar av dans, opera och musikföreställningar som jag tror Per Lodenius var inne här tidigare på. De här möjligheterna ger ju ökat kulturutbud i hela landet. Det var ju så att när Landsbygdskommittén presenterade sitt betänkande för några år sedan, då tog de upp just digitaliseringen av film och biograferna som en viktig faktor för att mindre orter hade kunnat öppna upp sina biografer igen. Så vi får inte låta den här krisen göra att de bara några år senare får stänga. Så Filminstitutet har det ganska bra med digitaliseringen, men de lokala filmarkiven, där ser det lite värre ut. De har ännu sämre tillgång till den här tekniken och ekonomin är sämre. Och därför så måste vi hjälpa till nu för att man ska kunna påbörja digitaliseringsprojekt av de här lokala filmarkiven. Så det är väldigt oroande läge just nu. Så vi tycker att regeringen faktiskt ska få uppdrag att utreda statusen för de här lokala filmarkiven och säkerställa att det finns kompetens, teknik och ekonomi för att digitalisera dem. Vi tycker också att man ska undersöka om inte Filminstitutet kan vara ansvariga för att hålla ihop det här arbetet. Så man ska få ett utredningsuppdrag. Och därför vill jag lyfta min reservation nummer 4 i betänkandet. Och nu när jag pratar om Filminstitutet så vill jag också passa på att flika in här. Jag hade inte möjlighet att ta replik på Angelica Bengtsson från Sverigedemokraterna tidigare. Men jag vill bara bemöta det påståendet som kom här från talarstolen om att Filminstitutet beviljar bidrag utifrån kön. Och det stämmer inte, utan det är en mängd andra parametrar. Däremot så förväntar vi oss förstås, som många andra, de är ju inte en myndighet som andra, men vi förväntar oss en statistik, att vi får se hur bidragsgivningen ser ut. Hur har den fallit ut? Män och kvinnor, hur ser det ut med mångfalden? Och det tycker jag att de flesta bidrag som vi beslutar om måste vi kunna följa upp på det sättet och se hur det faktiskt påverkar. Och att vi vet också att med en mångfald av konstnärliga utövare så får vi också en mångfald av berättelser. Och att vi får ett rikare kulturellt utbud. Och därför är det här viktigt att vi har den typen av mångfaldsmål och att vi följer upp dem med statistik på det sättet. Så, herr ålderspresident. Vänsterpartiet har inte motionerat om public service som också ingår i det här betänkandet. Eftersom sändningstillståndet löper på i flera år till så har vi inte skrivit någon motion i år. Men jag vill ändå ta chansen att säga något om vikten av starka och oberoende public servicebolag i tider av kris. Sveriges Radio och SVT har med sin bevakning av coronakrisen en mycket viktig roll att spela. De är ju informationskanaler, debattforum, de är källor till fördjupning. Allmänheten kan till exempel skicka in sina frågor och få svar av experter. Väldigt viktig funktion. Vi kan följa presskonferenserna från myndigheterna och har också noterat att nyheter på olika språk tas emot väldigt väl på Sveriges Radios webb. Där har verkligen den ökat den läsningen eller lyssningen. Utbildningsradion har förstås också en väldigt viktig roll nu när elever, studenter och lärare i högre grad ska jobba på distans. Och då finns det både tips och det finns stort utbud av digitala resurser för att kunna genomföra det på ett bra sätt. Så det är också viktigt att lyfta Utbildningsradions roll. Sen avslutningsvis får jag också passa på att säga att jag märker att många i mitt flöde, i alla fall i sociala medier, uppskattar trygga och förutsägbara program i tablån. Som sändningen av hela fotbolls-VM från 94. När allt annat är oroligt i omvärlden så kan det kännas bra att veta om Ravelli gör den där viktiga räddningen eller inte. Tack. Tack så mycket. Bara en fråga. Vi var lite osäkra på, yrkade du på reservation nummer 4? Ja. Tack.
Då går vi vidare här och då är det Lauren Redar som får ordet från Socialdemokraterna. Varsågod. Herr ålderspresident, den samhälleliga kampen mot smittspridningen påverkar just nu oss alla. Värst drabbar den förstås riskgrupper och vårdpersonal som tvingas ställa om sina liv. Riskgrupper isolerar sig hemma och får just nu kanske mat och medicin inhandlat av familj och grannar, medan sjukvårdspersonal knappt hinner hem innan nästa arbetspass inleds. Trots att världspressen tycks beskriva Sverige som ett av få länder i världen som inte helt har stängt ner, så betyder det inte att pandemin inte har drabbat oss. Tvärtom lever många just nu i sorg över att kanske ha mist en anhörig, en familjemedlem eller en vän. Herr ålderspresident, i en sån här sällan skådad tid så tänker jag mycket på hur vi har valt att organisera vårt samhälle. Vilken kultur som har växt fram. Min mamma, som under stora delar av hennes yrkesliv har arbetat inom hemtjänsten och äldreomsorgen, har i decennier vittnat om en svår arbetsmiljö med delade arbetsturer där man jobbar tidig morgon och sen sen kväll. Eller där man stressat inväntar morgontelefonsamtalet om att man ska infinna sig på jobbet samma dag. Arbetet i sig innebär tidsräkning från stunden man kliver in hos den äldre. Mycket praktiskt ska hinnas med och det som kanske mest efterfrågas, det vill säga ett samtal eller en kopp kaffe, blir istället den absolut sista prioriteringen. Arbetsuppgifterna handlar mer och mer om tidsstyrning, checklistor och att följa manualer. Och jag tycker mig se att organiseringen av välfärden har gått från att möta människan efter dess behov till att checka av arbete på papper. Den här kulturen, eller det här sättet att organisera samhället på, hoppas jag att fler i ljuset av den här pandemin kommer att börja ifrågasätta. De som arbetar med våra äldre förtjänar helt andra förutsättningar och våra äldre förtjänar trygghet. Så bör vi också tänka, tycker jag, när det kommer till personalen i vården, i kollektivtrafiken, inom räddningstjänsten och i alla andra samhällsbärande funktioner. I en pandemi är det de som garanterar oss trygghet, hjälp, omsorg och omvårdnad, det vi behöver när vi är som allra mest sårbara. Kanske kan pandemin medföra insikten att det är dessa människor som bär upp vårt samhälle och som vi är skyldiga en kulturell förändring. Herr ålderspresident, professor Jonna Bornemark sa i sitt högtidstal i Storkyrkan 2019 att om vi ser brister i den kultur vi tillhör, då måste vi fråga oss hur vi kan ändra oss. Hon sa, det fantastiska är att vi har en hel sektor som sysslar med just det här. Som synliggör det vi glömt, som undersöker vad det är att vara människa och som berättar för oss om våra behov. Det är en sektor som kanske inte löser problemen i effektivitetens namn, men som funderar över hur de där problemen uppstått och hur djupt de sitter i vår kultur. Hon talade förstås om den kanske mest missförstådda sektorn i vårt samhälle, kulturen. Många ser kulturen fortfarande som något vi kan roa oss med när de basala behoven är tillfredsställda. Men kulturen berättar för oss om hur vi lever, synliggör våra behov och kan vara katalysatorn till att ändra vår samhällskultur där den just brister. Jag vet genom min mamma att vi knappast saknar profession i vårt land. Men under en lång tid har vi faktiskt ignorerat vad professionen liksom kulturen säger. Vi ska inte tro att allt går att mäta. Vi ska inte heller begära att siffror ska tala om för oss vad som är verkligt. Omtanke, omsorg och empati är ju i allra högsta grad verkligt. Det är också vad människan just nu behöver. Men kanske kan det inte mätas. Och kanske är det just det professionen vill att vi ska förstå. Herr ålderspresident, i pandemibekämpningen drabbas också många av inkomstförluster, särskilt de sektorer som bygger sin verksamhet på människans möten. Regeringsbeslutet om att begränsa allmänna sammankomster gör att gallerier, kulturhus, museer, biografer, teatrar, konserthus håller stängt. Därför är det helt avgörande att regeringen just nu har presenterat ett krispaket om 1 miljard till kulturen och till idrotten. I fredags presenterades också närmare den här medelsfördelningen.
Det här betänkandet rör 50 motionsyrkanden från den allmänna motionstiden, framförallt avseende filmpolitik och public service. Det är ju ytterst tacksamt att vi i en tid då vi behöver saklig information har fastslagit public service långsiktiga villkor, medelstilldelning samt fattat beslut om ett avgiftssystem framför licenssystem. Därutöver har regeringen förstärkt mediestödet permanent till den privata mediesektorn som tappar annonsintäkter som en konsekvens av coronapandemin. Gratistidningarna som når ut till en bred allmänhet omfattas nu också av detta stöd, vilket är ytterst välkommet. Vad gäller intäktsbortfall på filmområdet så har regeringen fattat beslut om att Filminstitutet ska fördela 50 miljoner av de 500 i krisstöd. Med detta sagt så yrkar jag avslag på samtliga reservationer och bifall till utskottets betänkande. Tack. Tack för det. Då lämnar vi ordet till Joar Forsell, Liberalerna. Varsågod. Tack herr ålderspresident, och jag får rikta ett tack till de andra ledamöterna här idag som har deltagit i 3 stycken olika kulturdebatter. Jag tycker det har varit väldigt roligt att få med om det också. Herr ålderspresident, det är ju verkligen så att nu i coronatider så nyttjar andra främmande makter, kan det handla om, till exempel nyttja den kris som har uppstått för att sprida desinformation, för att sprida lögner, för att sprida fake news, för att sprida narrativ som är syftade till att erodera vår demokrati, vår tilltro till varandra, både här i Sverige och i Europa, faktiskt i hela den demokratiska världen. Och jag tycker det är uppenbart att coronakrisen nu just sätter fingret på vikten av att det finns både att vi har en medieinformationskunskap i skolan, men också att vi har fri journalistik och journalistik som är kritisk och opartisk och granskande. Alla de här delarna utgör ju den yttersta frontlinjen mot de angrepp på demokratin som desinformation och fake news och annat innebär. Vi liberaler har sett till att få till stånd en ökning av pressstödet. Vi har också sett till att pressa regeringen till att undanta tidningspapper från de nya återvinningsreglerna för att avlasta just den fria journalistiken. Och det här har faktiskt att göra med demokratin. Jag vill också säga någonting om filmbranschen. Det är klart att det är ju en bransch som, precis som flera andra talare har varit inne på, har drabbats hårt av coronakrisen. Just för att den handlar om, i grunden om möten. Jag tänker inte minst på våra biografer runt om i landet. Och vi oss liberaler så är det otroligt viktigt både att se till att de stöd vi redan har beslutat om faktiskt når fram till de aktörer som behöver dem. Det handlar både om de stöden som är riktade till kultursektorn såklart, men också om stöden som är riktade till våra bolag runt om i landet. Men herr talman, nu vill jag lägga min sista tid här på reservation nummer 7 som jag också vill yrka bifall för. Och den handlar om public service och de nationella minoriteterna. Våra nationella minoriteter i Sverige har genom åren utsatts för det våld som assimileringspolitik innebär. Man har inte fått tala sitt språk, man har inte fått utöva sin kultur. Och det är klart att det är i grunden varje demokratiskt samhälle och varje demokratisk människas plikt och skyldighet att se till att skydda våra nationella minoriteter, men också se till att våra nationella minoriteter både har rätt att och kan utöva sin kultur och sitt språk. Och i vår reservation nummer 7 så stryker vi under detta. Och vi säger också att vi måste stödja de nationella minoritetsspråken så att de faktiskt kan hållas levande på riktigt. Och ett sätt att göra det är genom public service, där vi skulle vilja se mer utrymme i tablån som avsätts just för sändningar på de nationella minoritetsspråken. Så det är otroligt viktigt att
att det finns både journalistik och kulturprogram och andra program i tillräckligt hög grad för att på allvar upprätthålla de nationella minoritetsfrågorna och ge människor både verktyg och möjlighet att utöva sin rätt till sin kultur och sitt språk. Herr ålderspresident, med de orden så vill jag återigen yrka bifall på reservation nummer 7. Tack så mycket för det. Det finns inga fler anmälda talare. Debatten